annorlunda debattformat, men jag tror ändå att det blev väldigt tydligt för väljarna att dessvärre så har vi en regering, en statsminister vars bästa plan, bästa förslag för att vända krisen i sjukvården, det är att man ska sätta sig ner och ta fram en plan. Det duger inte när det är så många patienter som inte får vård i tid i Sverige. Jag menar att de förtjänar bättre. I den duell som du hade tillsammans med vänsterledaren Jonas Sjöstedt så ställde du samma fråga 3 gånger om varför du inte är lämpad att ta beslut i familjepolitiken, utan det ska vara politiken som styr det enligt Sjöstedt. Är du nöjd med det svar som du till slut fick? Nej, jag tror att det var många som hörde att jag fick faktiskt inte svar på min fråga. Och jag tycker att Sveriges mammor och kvinnor förtjänar bättre än att man har en partiledare som inte svarar på varför han som politiker är bättre lämpad att bestämma över när en kvinna ska vara föräldraledig och när en kvinna ska gå tillbaka till arbetet. Jag är själv med tillsammans med många andra kvinnor med och spräcker det här eländiga glastaket just nu. Jag har visat att det går att föda barn och vara toppolitiker samtidigt, men jag vill inte få det här omyndigförklarandet i jämställdhetsdebatten. Samtidigt så lyfter ju han fram det som är grunden i Vänsterpartiets politik, snarare att man vill se det på ett annat sätt. Ligger inte någonting i det? Nej, det gör inte det. En annan person som du gick hårt åt i debatten var ju Stefan Löfven. Du brukar anklaga honom för att använda sig av härskartekniker mot dig. Hur ser du på risken att du själv gör det mot honom i kvällens debatt? Jag var tuff i min kritik mot Stefan Löfven där det var befogat. Så när man har en stor humanitär kris som migrationskrisen var, då kan man inte vara så osäker i sitt ledarskap som han var. I praktiken så stod vi ledarlöst när vi hade en av de tuffaste utmaningarna som vi någonsin stod inför. Det är saklig kritik. Sen gav jag honom tvärtom beröm för det fantastiska i att en person som kommer till världen under tuffa uppväxtvillkor faktiskt har möjlighet att nå det högsta möjliga ämbetet i Sverige, statsminister. Och det ska han ha stor heder för. Kan inte det uppfattas som en klapp på huvudet att uttrycka sig på det sättet? Nej, och det var aldrig min intention. Tvärtom så var det min intention att lyfta fram just det starka i hans livsberättelse och att han har gjort den här klassresan. Han är på många sätt ett föredöme för andra som föds in under tuffa uppväxtvillkor men som vill se en bättre framtid. Men det ska inte blandas ihop med huruvida man är en god ledare eller inte. Och jag menar att statsministern har visat att han inte kan hantera svåra kriser i Sverige.